stackars styrman Karlsson hade otur. Skulle gå på flottans fest igår. När han skulle snöra på sig skorna måttade han fel med sina tår. Han satte foten i sin fåta och kunde inte komma loss. Hans fot är storlek 48 och den var allt för stor förstås. Han putsade upp den med skokräm så att den glänste svart och fin. Och snart på balen sågs han dansa med sin sko utav porslin. Han hade foten i en påta, men så han svängde sina ben. Så bra att chefen för vår flotta utnämnde Karlsson till kapten. Nu är kapten Karlsson havens fasa, alla sjöpiraters stora skräck. Över vattnet hör man tydligt ekot av hans steg när han går kring på det. Kan gå med foten i en potta, för han har aldrig kommit loss. Och såna sparkar han kan måtta när han i drabbningarna slåss. En gång så föll han från skutan och tänkte nu så blir jag våt. Hur ska jag komma till Sverige? Jag har ju inte någon båt. Men han foten i en potta, i denna seglade han hem och möttes av sin fru Charlotta som också har sin fot i kläm. I en byrålåda i en chiffonjé. Olé! Oh,